Är det sant att 10 upphöjt till 3? Upphöjt till 3 är detsamma som 1 miljon. Och då skriver vi av det för att se då 10 upphöjt till 3 inom parentes upphöjt till 3. 10 upphöjt till 3 upphöjt till 3, det är alltså 10 upphöjt till 3 multiplicerat med sig själv 3 gånger. Så det här är 10 upphöjt till 3 gånger 10 upphöjt till 3 gånger 10 upphöjt till 3. Och det här kan vi använda potenslagarna för att skriva om som 10 upphöjt till 3 plus 3 plus 3. Så det här är 10 upphöjt till 9 som är detsamma som en etta med 9 stycken nollor. Och det här är 1 miljard. Och 1 miljard är inte detsamma som 1 miljon, så svar nej, det stämmer inte. 10 upphöjt till 3 upphöjt till 3 är detsamma som 1 miljard. Så.